säger så här lite. Fick han precis säga det. Sen så ska vi också förstås tacka våra sponsorer som har gjort det här vinnande prisbordet möjligt. Niklas Anstedt bör ha ett speciellt omnämnande om det. Han har raggat hårt på den fronten. Han har ju lyckats uppenbarligen ganska bra också. Två utav priserna här är lite tveksamma. Ni kanske undrar vad fasen det var. Det vita kuvertet där är två medlemskort i... Va? Ett medlemskort i KDMK för 2018. Och där ser det ut att vara en tom låda. Där är det ölprovning för en person i Gammelbacka bryggeri i Karlskoga. Mot uppvisande av den där, eller om det ligger någon slags värdebevis där i. Vi tar och startar och sen så går vi på i ganska rejäl takt, annars så har vi flera timmar hålla på att säga och hålla på och dra igenom det här. Den som vinner har inte möjlighet att välja någonting här, utan han får nöja sig med det här ståtliga pokalet. Samma gäller årets åtorpare, eller bäst placerad. Men innan vi drar igång den riktiga prisutdelningen så hade vi några ungdomar. Jag tror det var tre ungdomar som ska få lite, ni kommer inte välja härifrån, utan ni kommer att få lite priser utav Niklas där. Så om ni innan vi drar igång går fram till Niklas, kan ni få en rungande applåd tror jag. Grattis. Så gör vi som så här, när ettan, tvåan, trean och så plockar jag fram den bästa åtorparen, så tar vi ett kort break där, får ni fotografera lite, så kör vi vidare i rask takt där. Ni som har brutit, vare sig det är i A, B eller C-final, kommer även att få pris, men ni kommer att räknas upp som sista man. Då så! Det här kommer jag ju fan i mig få äta upp som satan. Men vinnare i år är ju Tobias Karlsson. Som klar, ja. Nummer två, Kristoffer Strömgren. Det är bara att börja välja och vraka. Här är korgen så bra. Och tredje plats, Sebastian Jansson. Bästa åtorpare i år blev Morgan Bråter på en plats av nummer 17. Varsågod. Sådär, nu kan ni fotografera dem som möjligtvis vill. Då kör vi vidare här. Ja, då jävlar ska jag. Nej, det är inte så. En person här. Men att ni fotograferar här så kan jag säga det att resultatet inom några dagar kommer upp på hemsidan. Då så, då kör vi vidare. Plats nummer fyra, Hampus Vara. Det är bara att plocka på och göra vad fan du vill sen. Plats nummer fem, Sebastian Strålin. Plats nummer sex, Rasmus Strid. Plats nummer sju, Rickard Eriksson. Plats nummer åtta, Per Haglund. Plats nummer nio, Emil Karlsson.
Plats nummer 10, Jesper Karlsson. Nummer 11, Niklas Mörk. Nummer 12, Linus Eriksson. Då har vi ett kort break där. Plats nummer 13, Kalle Hindström. Plats nummer 14, Jimmy Axelsson. Nummer 15, Axel Karlsson. 16, Andreas Mörk. Sen hade vi nummer 17, Morgan Bråkner där. Nu går direkt på plats nummer 18. Nummer 18, försmädlig. 100 meter för mållinjen, soppatorsk. Dan Persson. Nummer 19, Mattias Granqvist. Vart är den där ölprovningen? Trodde du var bättre än så, Mattias? Ja, jag är det då. Är det vin då? Alkoholfritt. Skyll dig själv. Nummer 20, Robin Wilhelmsson. 21, Morgan Karlsson. 22, Roger Broman. Har du kommit efter mig? Ja, tydligen. 23, Niklas Almstedt. 24, Viktor Brattström. Ställning, hur du bygger ställning. 25, Claes Karlsson. 26, Johan Alfredsson. 27, Magnus Karlsson. 28, Adam Bess. 29, Daniel Bråtner. 30, Fredrik Petersson. 31, Urban Karlsson. 32, Kurt Näsman. 33, Hampus Persson. 34, Tobias Ek. 35, Niklas Eriksson. 36, Fredrik Julin. 37, Pierre Gryt. Nummer 38, Peter Almstedt. 39, Hans Numrin. 40, Kristoffer Hallberg. 41, Tommy Andersson. 42, Tobias Karlsson. Och slutligen 43, Oskar LB. Sen har vi några brutna som också är välkomna fram. Det är Mattias Karlsson, Magnus Ahlman, David Larsson och Thomas Karlsson. Ja, jag är inte bruten. Har du inte brutit? Vart ett fel då? Du får pris i alla fall. Räcker det till? Det räcker till så det ser ut fast och väl. Vad körde du för final då? Jag får skriva in det rätt i flitningsfall. Jag vann ju sitt bra. Var det därför? Okej. Jag bröt i B, ja. Jag kom fyra i C och bröt i B. Ja. Fått på fyra, va? Jep. Ja.
Finns det någon gratis? Det var två spray. Jag är bromsgrej. Eller byxor, eller vad fan är det? Regnjacka och vad fan är det? Jag har ingen aning. Ja, och det här är en vanlig klosströja då? Vad är det för pris? Ja, klara provarna. Vad var det?